Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, även Anderssons-unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner, empties med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och jag tänkte köra en ny vlogg nu, så välkomna till en ny vlogg. Idag är det onsdag den 2 augusti och jag gick upp klockan 9 idag för att jag ska på ett terapimöte i eftermiddag klockan 1:30. Och just nu är klockan snart 10:11 på förmiddagen. Jag har precis gjort alla mina morgonrutiner. Och min buss går cirka 21 och jag kommer att gå hemifrån cirka 12:30 ungefär. Innan jag åker så kommer jag bara ta lite lugnt, spela lite spel på telefonen, se på lite YouTube-videos och så. Och också fått lite extra pengar från min förvaltare så att jag kan äta lunch ute. För det är väldigt svårt för mig att hinna äta lunch hemma när jag måste iväg på möten och så. Jag fick tillräckligt med pengar så att jag kan även göra lite shopping. Så det kommer förmodligen en liten haul också i slutet av den här vloggen. Kommer inte kunna finnas jättemycket i butikerna tyvärr. Det är på grund av att de har känd musik, så då blir det copyright, så att, det är därför. Men ni får hänga med så gott det går idag, helt enkelt. Så hoppas jag att det blir ändå en hyfsat trevlig vlogg ändå. Så jag filmar så mycket jag kan. Så att ja, så det är det som händer idag. Förutom att jag vloggar då också såklart då. Och ikväll klockan 7:30 så kommer min personal som vanligt och gör min onsdagsrutin med mig. Så ja, det är det som händer idag helt enkelt. Så, och jag kommer förmodligen äta lunch på Burger King sen, tror jag. Jag tror det, jag gissar på att det kommer bli det. Kan ju eventuellt bli också eventuellt Subway, men jag är ganska säker på att det kommer bli Burger King, för jag äter ganska ofta på Burger King när jag är ensam. Jag tycker de har ganska bra växtbaserad Whopper-burger. Med tanke på att jag är vegetarian numera, så att, jag tycker om den. Men ja, så syns vi om en liten stund när jag ska iväg helt enkelt. Nu är jag på väg till bussen och klockan är nästan 12:30 på eftermiddagen. Och det är ganska okej väder ute. Det regnar i alla fall inte. Jag vill gärna inte att det regnar när jag ska vlogga ute så här. Då vill jag gärna ha uppehållsväder. Lite soligt och molnigt samtidigt. Så att, och det är bra temperatur. Så att jag är ganska nöjd med det här vädret. Och det tar inte så jättelång tid att gå till bussen. Så att, det tar kanske 2-3 minuter. Så platsen är väldigt nära här. Så att, jag bor väldigt nära busshållplatsen. Så att, jag vill absolut inte stressa eller så. Och sen på vägen kommer jag gå till bankomaten också. Antingen gör jag det innan mötet eller efter. För att ta ut de här extra pengarna då, som jag ska bland annat äta lunch för och så. Jag håller på fortfarande och bygger dubbelspår. Både för Saltsjöbanan som ska vara klart sen någon gång vår nästa år. Och sen tar man också även på vårt lilla centrum här också där jag bor. Det är mycket bygge här i området. Det kommer väl vara så ganska länge till skulle jag tro. Säkert i alla fall minst ett halvår till. Det är lite rörigt här i mitt område. Ja, det kommer bli fint sen när det är klart. Så man får bara ha tålamod och låta dem göra sitt jobb. Helt enkelt. Och den här trappan är väldigt läskig att gå i. Det är liksom inte trä och det är inte stentrappa. Det är lite vingig, men enklast att gå snabbt sen man ska. Man kan också gå igenom centrum också såklart om man vill. Man väljer själv. Så bussen kommer om cirka 7 minuter, så att jag har gott om tid. Ja.
Kommer vara full rulle hela den här dagen. Och förmodligen även imorgon också. Sen blir det lugnare sen på fredag, lördag, söndag. Min fredagsrutin med personalen är inställd på fredag, så att jag kan ha lite längre sovmorgon sen på fredag. Sen. Så det är skönt. Jag sparar att jag sov lite bättre, för jag har sovit väldigt dåligt de här senaste veckorna. Så att jag hoppas att det ändras. Man blir så extremt trött när man sover dåligt flera nätter i rad. Så det är bara en annan buss som står här som låter. Jag hoppas att ni hör mig. Men ja, syns igen sen om en stund. Antingen att jag filmar lite mer när jag byter buss, eller så ses vi igen efter att jag har haft ett möte. Klockan cirka 5:01 och jag väntar på nästa buss som måste göra bussbyte på vägen. Jag har varit i bankomaten, tagit ut pengarna och ja, så fortsätter min resa mot telefonmötet. Det är mycket oväsen för det är bilar som kör här, men jag hoppas ni hör mig. Och jag mötte en granne på vägen, hon skulle till köpcentret som är bakom. Jag känner ganska många när man är i mitt område, så jag möter alltid någon, eller ganska ofta. Det är roligt. Så ja, blåser lite, men jag tycker det är ganska skönt faktiskt. Jag tittar på att det är inte superkallt, så vinden är ganska härlig tycker jag. Och jag är jättetacksam över att det inte är superhett. Det är en lite svalare sommar i år. Jag är glad över det. Jag föredrar det. Så. Men ja, vi syns igen när jag har varit på mötet som sagt. Nu är klockan 14:07 och jag har precis varit hos sjuksköterskan som jag har terapi med då. Så nu är jag på väg till köpcentrum och käka lunch och göra lite shopping. Och ja, dels fick jag papper för en ny tid till henne då om 3 månader. Och sen så fick jag ett annat papper för att en lösenord till en sajt där jag skulle svara på lite frågor som jag fick med mig. Och sen så sa jag åt henne också att jag behöver ny förnyelse av mina sömnpiller. Och min psykiater är kvar på semester just nu, så att nu får en jourläkare skriva ut det till mig eftersom det är lite bråttom med det. Men så det är tydligt fixat. Solen skiner jättehärligt. Och det är någonstans mellan 18-19 grader just nu. Så ska bli gott med lite mat, utemat. Och som jag sa tidigare i vloggen så kommer jag förmodligen äta på Burger King. De har väldigt god soja. Burgare där som jag tycker om. Så det blir förmodligen där jag kommer äta lunchen. Så nu är jag på väg till bussen igen då. Det tar inte så jättelång tid att åka till köpcentrumet härifrån. Och ganska snabbt. Jag är väldigt glad över i alla fall att min psykiska hälsa är bra. Det är min fysiska hälsa som jag måste strögla med väldigt mycket nu här numera. Förut när jag var yngre, då var det tvärtom. Så, att, ja. Så det kan bli ibland. Men ja, än så länge så har i alla fall min astma hållit sig ganska lugn, så jag hoppas det fortsätter så. Det är den sjukdomen som besvärar mig mest numera. Vilket är väldigt jobbigt faktiskt. Min psoriasis krånglar också lite grann ibland, men ja. Om ni undrar varför jag kyser lite grann, det är bara för att jag får solen rakt i ögonen. Men ja, jag måste sätta på mina solbriller sen. Ja. Jag tror att de butikerna jag ska gå till idag, det blir nog
de största favoriterna tror jag brukar vara Lekia, Normal och Fang Tiger. Se om jag går in och ner och tänker bara titta lite och orkar det. Annars åker jag väl hem efter det. Och som sagt så kommer då en liten hal sen slutet. Så får vi se vad jag har köpt sen. Men vi ses sen när jag ska käka. Nu sitter jag på Burger King. Jag ska precis äta min mat. Jag valde Flexi Whopper Meal. Det är alltså en sorts sojaburgare. Cola Zero dricker jag alltid då. Om jag dricker läsk. Och mellanpomfrit, mellanläsk som sagt. Ketchup där, droppar pomfritten i. Klockan är snart 23 nu. Och sen ska jag gå till butikerna. Kanske gå till toaletten emellan där. Nu måste jag nästan alltid göra det här ätit. Ganska skönt att det inte är någon musik här. Mm. Det kan vara det ibland på matställen också. Så kan jag filma i alla fall utan problem. Mycket folk här idag. Någon som har semester och barn som har lov fortfarande. Några veckor till. Jag hoppas ni hör mig. Så det är ganska mycket liv här. Men det ska bli riktigt gott det här. Och som sagt, jag kan inte filma så mycket i butikerna sen. Så vi får ses sen igen när jag har kommit hem sen. Helt enkelt. Ja. Men hittills har min dag varit ganska bra. Jag är nöjd. Så att inte så mycket att klaga på. Ja. Syns sen då när jag kommit hem. Nu är jag hemma igen. Och jag är ganska trött nu. Lite varm för att i köpcentret var det inte någon bra luft kan jag säga. Det har varit ganska kvavt och varmt. Men ute är det jätteskönt. Och klockan är 4:20 nu på eftermiddagen. Och jag ska visa en liten hall då vad jag köpte då. Allt har jag lagt i väskan här. Och de affärerna gick bara till tre affärer. Mina största favoritaffärer. Och det var Lekia, Flying Tiger och Normal. Orkar inte gå till så många fler butiker än det. Så det blir bara tre stycken. Det är ganska lagom. Oj. Det är lite papper där som jag fick från psykiatrin. Jag tar ut mina solsäder. På Flying Tiger så köpte jag bara lite snacks. Där köpte jag mina salta kronor. De brukar jag köpa där ganska ofta. Kostar 15 kronor. Jag älskar sånt med saltan. Så de köpte jag på Flying Tiger. Sen köpte jag även majsringar, de är jättegoda, de här har jag köpt bara en gång, men jag testade dem i en TikTok-video här rätt nyligen och jag tyckte de var goda, så jag köpte dem då igen, kostade också 15 kronor. Det var det jag köpte på Flying Tiger. Sen på Lekia köpte jag också bara två saker. Och där köpte jag ett pack med Top Class fotbollskort. De kostade... Det här packet kostar 35 kronor. Och så köpte jag en till sån här Upmeow Mystery figur. I en blind box. Den kostar 89 kronor. Den är ganska dyr men det är därför jag köpte bara en i taget. På Normal så köpte jag lite godis och lite nödvändigheter. Jag köpte en Polly med Agnes Vira smak. Jag tycker om den smaken ganska mycket. En Polly påse oavsett smak kostar... För att alla polypåsar kostar 20 kronor oavsett för smak. Nu köpte jag även lakritsversionen för den tycker jag om också rätt mycket. Och sen köpte jag Agnes Fila för det jag älskar jag också väldigt mycket. Den är original köpte jag då. Det är den jag tycker bäst om. Eller äter mest. Sen, jag gillar saltlakritsversionen också men jag har inte köpt den nu på ett tag. En sån här kostar 12 kronor mer, så det är mycket billigare än på andra ställen. Och sen är det bäst att köpa dem på Normal, om man ska köpa dem. Sen köpte jag en teamtvål för att man måste ha speciellt tvål för det området, om man säger så. Och jag tror att den kostar 32 eller 37, någonting sånt. Så aloe vera doft. Och sen köpte jag ett hårserum. Då köpte jag... Det här märket har jag köpt en gång tidigare. Och det var... Så jag tycker det är ganska bra.
det är ett märke som heter Baveira, tror jag man säger. Och det här kostar 69 kronor. Så det är viktigt att man använder hårserum eller hårolja till hår för att återfukta håret. Så det ska man göra då i fuktigt hår efter man har duschat. Så det var det jag köpte. Lite nödvändigheter och lite roliga saker och lite snacks. Så nu tänkte jag avsluta vloggen här, för jag kommer inte göra supermycket. Jag ska bara ta och redigera vloggen och ta lite lugnt, och sen ska jag fixa middag, och sen vid 7:30 ikväll så kommer min personal. Så att händer inte så här jättespeciella saker efter det här. Så tyckte ni om den här videon, vloggen, så tryck gärna tummen upp. Kommentera snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade, och glöm inte att sprid kärlek och inte hat, och tryck på notisklockan så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal, så att ni missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna att hålla avstånd till att det händer något ofta, eller ta handsprit om det är möjligt att det händer. Jag tycker det är fortfarande viktigt att vi bryr oss om sånt, även fast den så kallade krisen typ över, så är det ändå viktigt att bry sig om sådana saker oavsett, faktiskt, tycker jag. Och ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok, där är jag relativt aktiv. Jag uppdaterar ganska ofta där. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så eftersom det är onsdag när jag filmar det här, men den här läggs upp dagen efter på torsdagen, så säger jag vi syns nästa vecka igen på tisdag igen med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Och jag uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er, såklart. Så syns vi snart igen, helt enkelt. Hej då!